Gode Gud, vad är klockan? Över två. Jag har somnat från tvn igen. Men tack för filmen, den var bra. Tack ska du ha, herre Jarl Kulleby. Tack så mycket, Agneta. Det kändes så fint det här, för det var på något sätt rätt avtoning på programmet. Okay. Vi kan säga tack för idag, för det är nämligen slut för idag. Men innan vi riktigt slutar så ska vi bara påminna om vad vi har nästa vecka. Den här dagen har vi alltså haft musik nästan från hela världen. Men vad händer nästa vecka, Anders? Nästa blir det nästan helt svenskt. Men det finns en flicka som kommer ifrån andra sidan kölen. Hon heter Ellen Nikolajsen. Från Norge alltså. Och sen har vi nygammalt själv, Bosse Larsson. Och Svenne och Lotta. Och mycket annat. Nu är det alltså dags för signaturen. Bruno spelar upp och så hjälper Agneta oss, hoppas jag. Ja! Thank you.